Klara. Välkommen. Goddag. Vilken lång och vacker flicka du var. Hon är snart färdig doktor. Psykiatriker. Åh, oh, fan. Hopp. Ja, men kling in. Ja, jättegott, mamma. Klara, lite mer fisk. Tack, det smakar utmärkt. Nej, nej, tack. Men du borde äta ordentligt. Ser ut som du skulle kunna behöva det. Jag tar lite till, Karin. Om du vill, Klara, så kan jag visa dig varvet sen. Det vore trevligt. Vad är det för någonting som du läser, Klara? Psykologi. Mm. Nu läser jag om forntida mytologins påverkan på terapeutiska processer. Det är faktiskt väldigt intressant. Absolut. Kom på bim, min bokhandel. Så, Klara, nu får du ta och berätta lite om dig själv. Var kommer du ifrån? Kristinehamn. Pålssons sågverk. Fantastiskt furu där uppe. Hur länge har du bott här? 8 år ungefär. Så länge? Har du några syskon? Isak, vad ligger i slipen? Det är en gammal guldhornsnipa som håller på att byta bord på. Herr Bengtsson. Tack. Vill du ha hjälp att torka? Nej, det behövs inte. Jag vet att du tycker illa om mig. Vet du vad? Du tycker att Simon förtjänar något bättre och jag håller med dig. Klara, så hemskt var det inte. Nej, alla var precis så underbara och vänliga som du sa. Särskilt Karin. Den goda modern som dyrkas i sitt tempel. Som helt anspråkslöst har förvandlats till ett hemtrevligt kök. Och till och med den rike mannen var där. Villig att kyssa marken som den goda modern går på. Vad menar du? Men spela inte dum. Det kultiverade judiska borgerskapets Ruben Lentov. Helt förälskad i din arbetarklassmamma. Det är som en billig novell. Klara, stanna! Stanna! Så jävla mycket skit, du har ingen aning. Ja, det tycker jag. Karin kunde inte få barn. Jag är adopterad. Min biologiska far var jude. Han dog antagligen i ett koncentrationsläger. Som jag sa, en billig novell.